Daniel Redén på plats i vinnarcirkeln. Välkommen hit. Tack. Hur känner du idag? Laddad som tusan och ja, det är en trevlig atmosfär redan. Det känns som att det är något extra på G. Det är ju det. Du har varit ute och känt lite på banan också. Ja, den var skitig. Så att den är väl vattnad. Det kommer sol uppifrån så det kommer nog bli bra, va? Ja, det kommer bli toppen. Två hästar i Elitloppet och det är inte vilka hästar som helst. En av dem har vunnit tidigare och den andra är, vad kommer han med? 18 raka segrar, ens möjligt. Ja, det är ju det tydligen. Han är ju den som har gjort det. Så att, ja, nej, men det är som att man får nypa sig i armen hela tiden. Dessutom är det två sätthästar som vi har fött upp själva och kommer så här långt. Det känns magiskt på något vis. Och det börjar ju bli lite nerv i magen även på mig. Har alla förberedelser så här mot slutet varit perfekta, Daniel? Du har kört de jobb du vill med dem den här veckan. Har allt varit på räls? Ja, jag tycker nog fasiken det. Jag brukar tänka tillbaka och se om skulle jag gjort något annorlunda innan loppet, så jag är inte efterklok. Men det känns som att jag ligger bra i fas alltså. Jag skulle väl ha petat in ett lopp till på Francesco. Det var vintern ställde till det och när det blev ett bakslag där så fick jag tänka om, men så pass fin som han såg ut och det svar jag fick i Rättvik förde fram honom rejält och han är där nog där han ska vara. Francesco, eller vad säger Don Fanucci-set vann ju Elitloppet 2021. Om du jämför häst då mot nu? Jag skulle säga att han är nog lika bra som han var då, som det känns i jobben. Han är löjligt flegmatisk men ändå så där läckert rullig och sen när man säger till han då exploderar det. Förra året var det att han var lite mer taggad, han kunde även galoppera hemma i jobben, han slog ihop på det. Det finns ingenting av det i år i varje fall, så att han visade klart och tydligt att kanske någonting inte var där som, eller som det skulle förra året. Vad är det som har fallit tillbaka på plats då? Ja, men Fanucci har alltid varit en fruktansvärt bra häst och om inte det var någonting som stämde förra året så han fick ta den tiden på sig och vila som man behövde och nu har han kommit tillbaka och det känns ju jäkligt stort. Jag läste en intervju, om du var korrekt citerad så sa du ungefär att om Don Fanucci springer 8,5 i ledningen och Francesco får gå på utsidan och ha en lite mindre bra dag så kan det bli hårt i mål. Ja, det tror jag. Det tror jag. Jag vet inte hur många hästar som plockar ner en Fanucci i toppform om han sitter i en ledning. Om man har en sån där dag då han gick 8-9 ut i tredje spår med ett otroligt sista 600 när han vann Elitlopp och jag tror att han är där nu igen så att ja, Fanucci ska vi inte tänka bort. Hur ser deras dag ut fram till imorgon? Jag har ingen aning. Jag vill veta så lite som möjligt och att de inte hör av sig skötarna så att då mår jag bäst. Och det har varit lugnt än så länge. Ja. Sweden Cup, du har varit ute med Ante Larocque i alla fall. Ja, han var mjuk och smidig och fin och han hängde med bra senast bakom Joviality. Men det är en annan uppgift idag, men 1600 passar honom och startsnabb är han. Kan han lyfta med till en final så vore det ju en framgång och där kan ju allt hända. Så att vi hoppas på finalplats. Misselhill då? Bra form. Gjort det bra i över ett år nu och bara studsat tillbaka efter han var nere i Frankrike och fick några riktiga käftsmällar där över. Jag tog ut han i någon 4000 meters lopp men han studsat tillbaka och gjort det riktigt bra på slutet så att han är, jag tror att han är i toppform. Det låter så i stallet. Vi ska säga någonting om Gamin Jabba också i Harper Hanover som du kör själv. Ja, jag vill ju också ut och känna på det här atmosfären lite närmare. Så att, nej, men det är en häst jag gillar skarpt. Det är en lång historia bakom honom fast vi bara haft honom en kort tid. Så att, en kul story, den drar vi inte här. Men han kom till mig efter en fest i varje fall. Så att, det är riktigt skoj och senast var han faktiskt jäkligt bra. Men vi måste smyga och smyga och smyga om vi ens ska kunna få en peng i det här loppet. Vi har väl en bilprovstart på ett gång, tror jag. Eller... Vi fortsätter och tar någonting om dina V75 hästar. Men det är ju Sipp också som du har i Hapanover som gjorde ett jättebra lopp senast i Örebro. Ja, han blir bättre och bättre och han är under kraftig utveckling. Det kan man inte tro när han gick världsrekord på 800 meters banan när han var 3 år och jag tycker ändå att det finns bra utveckling i honom och nu börjar han liksom tycka att långdistans han är fruktansvärt allround hästen och när han har startat på lite då blir han bara ännu bättre så att det är som att han blir varm i kroppen. Så att jag tror att han gör en bra prestation. Men som med
Jabban, det gäller att vi hittar rätt resa för att få en bra peng. Felicia Sett i första avdelningen har ju en drömuppgift, fick drömspår. Vad har du för känsla där? Ja, jäkligt bra känsla. Hon har sett oerhört taggad ut i jobben. Mycket bättre än hon har varit i årets hittills, alltså de start hon har gjort tidigare i år i träningen alltså. Så att jag tror att hon är väldigt, väldigt högt upp på sin egen formtrappa. Är det den du har bäst känsla segermässigt för idag? Ja, om hon löser det här spåret och skulle hålla ut de andra, då tror jag att de kommer göra ett riktigt bra lopp. Ska vi säga något kort om Nevermind också, som jag vet att många är intresserade av, som har hög kapacitet i bronsfinalen? Ja, han var ju onödigt fin i årsdebuten. Det vill man egentligen inte se så där fint. Man vill ju jobba upp att de ska se ut. Så att hoppas att det bara fortsätter nu, för det är en väldigt högkapabel häst som, ja, han har mycket att hämta framöver, tror jag. Tack för att du kom förbi, Daniel, och njut nu av helgen. Det ska vi.